Helena heter jag. är databasredaktör på Sveriges Television. Det innebär att Jag hjälper våra reportrar, våra redaktörer våra researchrar med att hantera stora mängder data. Och vi håller just nu på med ett projekt som heter SVT Pale där vi har bildat en datajournalistikredaktion. Vi är fem journalister och två utvecklare som jobbar med att göra egentligen två saker. Vi gör... Journalistiska medborgartjänster kallar vi det för. det vill säga att Vi hämtar offentlig data från myndigheter som kanske finns publicerade på deras hemsidor eller inte finns publicerade alls och gör den tillgänglig till medborgarna. Och den andra delen handlar om att vi hjälper våra program. Det kan vara våra nyhetsprogram, våra allmän-tv-program, Veckans brott, Uppdrag granskning. Att analysera och göra journalistik utifrån data. Så jag inser när jag har lyssnat på alla de här kloka männen här i, under eftermiddagen att det jag kommer att prata om är mycket mer offentlig data än öppen data. Eh, och eh, som den journalist jag är så måste jag ju prata lite om problem, eller hur? Mm. Och jag tror att en av de stora problemen som vi har ligger hos oss, ligger hos journalisterna. Jag har spenderade gårdagen med att titta på Stockholms stads öppna datainitiativ och jag ska börja med att säga att jag tycker att öppen data Yes, jag gillar det. Tycker det är bra, Men jag skulle vilja säga att jag tillhör de topp fem journalisterna när det gäller teknikkunskap. Jag måste vända mig till min utvecklare och säga hej, kan du hjälpa mig att plocka ut data från Stockholms stad. Alltså API, jag förstår. Det här är en publik som tycker att API är superbra. Min, mina kollegor har jag problem ibland med att lära att sortera en Excel-fil. Det vill säga att för dem är API inte ett alternativ för att ta till sig öppen data eller offentlig data. Inte idag. Och det är vårt jobb inom min kår att jobba med det naturligtvis. Sen har vi också det här med öppenhet och insyn, precis som det som Peter pratar om. Att eh, För oss är öppenhet jättebra, men ibland vill ju vi bestämma vad vi vill titta på. Vi vill bestämma att vi vill titta på det här, inte just det som myndigheten vill lämna ut. Och där har man sett, bland annat i USA, att med Open Data, med Obamas initiativet där, att myndigheter i vissa lägen hänvisar till att ja, vi har ju lagt ut allt det här. Varför kommer du och ber om Det här? Nej, det tänker vi inte lämna ut. Vi har det här för dig. Det vill säga att man faktiskt blockerar tillgången till offentlig data genom att hänvisa till den öppna datan. Vi har också det här med elektronik, eh, elektroniska dokument. och Det är möjligheten att få ta del av elektronisk information. Vi har naturligtvis det här med personlig integritet. så vidare. Jag ska ge några exempel på allt det här. Och jag ska börja med, Här har vi Obama. Jag ska börja med ett exempel för några år sedan när jag kom hem från USA. Jag hade jobbat i USA i några år och granskat lobbyingen där. I USA måste varje företag, eh, måste varje företag som bedriver lobbying registrera sig i en databas. Och jag ville, göra, jag ville titta på det ur ett svenskt perspektiv. Det finns ingen databas för lobbying i, vi ser. Till den här, så. Eh, i Sverige. Men då fick jag en idé om att jag skulle titta på besökarna till riksdagen. Så jag gör en sån här klassisk, det här är en klassisk begäran. Jag vill ta del av uppgifterna i riksdagens besöksanmälningssystem. Eh, det, jag vill gärna ha det i elektronisk format. Vändande post så får jag från riksdagens säkerhetschef. Här får du i Excel. De senaste jag tror det var nio eller tio dagarna. Jättebra, sa jag. Tack så mycket. Nu är det ju maj. Så jag skulle gärna vilja återkomma till hösten när riksdagen drar igång igen och följa det här. Och då skulle vi ha en stående begäran så att jag en gång i veckan kan få det här. Under sommaren får jag då små mejl från riksdagen. Först får jag ett mail som säger att riksdagen har nu ändrat sina rutiner så de rensar det här registret varje kväll. Sen har de också ändrat sina rutiner så att jag får inte längre ha en stående begäran utan jag måste begära det här varje gång. Och till slut så beslutar man också att nej, vi kan inte ge ut de här uppgifterna elektroniskt utan vi kommer att skriva ut besökssystemet åt dig och skicka det på papper. Dock slapp jag faktiskt betala kopiaavgift kom jag på nu när jag lyssnade på er. Så att det var ju något bra. Så jag har inte. Så här talar de om att juristerna har talat om att jag, jag får inte begära det här. Så att i en... I ett års tid skickade jag ett mejl om dagen till riksdagen. Och så fick jag, en gång i veckan fick jag papper. Hade jag tur så såg de ut så här. Hade jag otur så såg de ut så här. Det vill säga Att skanna det där är inte så lätt. Men Min tur är ju att jag är på ett stort företag med goda resurser och chefer som låter mig göra det här. Så jag kunde sitta och scanna in det här i min databas. Sitta och för hand kontrollera det som blev fel. För det blev ganska mycket fel. Och vi kunde göra ett reportage som handlade om en liten del av den svenska lobbyingen. Jag inser ju naturligtvis att jag inte får tag i alla lobbyister genom att titta på riksdagens besökssystem. Men när det gäller... Så det där är ju ett sätt som jag upplever att myndigheter faktiskt aktivt jobbar för att jag inte ska få ta del av... Offentlig data. När det gäller mer ofarlig data då är det oftast inga problem. Det här är alla fartkameror i Sverige och hur många de eh, fångar eh, per år. Det får jag med vändande post från Transportstyrelsen. Eh, jag kan göra mitt tv-reportage där jag skickar ut en reporter som ställer sig framför en av dem där och säger här tar vi mest folk i Sverige. Och jag kan göra en enkel karta som vi kan publicera på vår webb där den där blev väldigt snygg. Ja. Där vi kan se vilka kameror som tar mest folk runt om i Sverige. Eller när jag tillsammans med Veckans brott vill titta på fotbollsvåldet och jämföra de eh, dagar när AIK och Djurgården spelar match med dagar när det inte spelas några matcher. Då säger polisens... Eh, utrednings eller polisens analysavdelning att jajamensan, varsågod, här har du excelfiler. Och vi kan göra ett reportage om det. När vi då kommer tillbaka till polisen och säger vi skulle gärna vilja bygga en applikation där vi tittar på polisanmälningar i stort. Och vi är villiga att, att frångå, för vi förstår att det finns ett personlig integritetsproblem i det här. Vi säger vi kan mycket väl tänka oss att få det här på postnummer eller vi kan göra det geografiskt så att man inte kan identifiera enskilda personer. Då säger polisen att citat, det kommer att ta 5000 timmar att skriva om sina system. Jag undrar lite hur de har räknat, hur de har räknat för att skriva just 5000 timmar. Det här är ett gammalt, på tal om den personliga integriteten, det här är ett äldre jobb som jag gjorde tillsammans med Dokument inifrån. Vi fick avidentifierat alla individer som skrev in sig på Arbetsförmedlingen under en månads tid. Och sen fick vi alla händelser som de här personerna... alltså Varje gång de hade någon slags kontakt med Arbetsförmedlingen under ett års tid. Och detta för att faktiskt granska Arbetsförmedlingen för att titta på räknar de individer eller räknar de faktiskt kanske händelser när de talar om arbetslösa. Och det var ett... Stort system som också blev en, en, ett reportage som handlade just om, om de arbetslösa och hur förhållandet mellan de arbetslösa och Arbetsförmedlingen var. Så där kan man ju genom att... Jag är inte säker på att jag skulle få ut det här idag. Det här var 2003. Och Vi fick tag i just rätt person på AMS som kunde göra den här avidentifieringen. Åt oss. Det är inte säkert att det skulle gå idag. Min upplevelse är att det är svårare idag än vad det var för tio år sedan till exempel. Ibland så får man då bygga den offentliga datan mer själv. Det här är det inte svensk data, det är europeisk data. Europaparlamentet producerar eh, omröstningarna i pdf-format. Favoritformatet pdf. De ser ut så här. Det här är alla personer som har röstat ja till en viss fråga. Och det enda sättet för oss att jobba det är ju att man skriver ett dataprogram. Eh, som går igenom alla de här pdf-filerna och gör om det till en databas, i det här fallet i Access. Så att vi kan göra olika former av journalistik. Det är ju hela tiden det vi är ute efter. Jag använder de här metoderna för att göra så bra journalistik som möjligt. Och här kan vi då till exempel jämföra de svenska eh, parlamentarikerna och se hur ofta de har varit närvarande och hur ofta de har röstat. Och så gör vi en, ett reportage i Rapport på det där. Två reportage till och med. Men vi har också goda, alltså jag ska säga det, det finns många goda myndigheter. Valmyndigheten är till exempel, tycker jag, en sån. Vi byggde för eh, två år sedan drygt en tjänst som hette Valpejl. Där, eh, där, vi där vi visade alla kandidater till alla val i Sverige. Och då hade vi naturligtvis diskussion med valmyndigheterna. Valmyndigheten har inget API på det viset, men valmyndigheten var väldigt snälla med att lämna ut det här elektroniskt ändå. Det de inte kunde lämna ut elektroniskt var personnumren. Men de var ändå så pass snälla att de löste utskriften av personnumren på ett sådant sätt att det faktiskt var hyfsat lätt att skanna in och hämta de här personnumren. För det är precis som du sa tidigare. Det är inga problem, åtminstone inte för. Mig, som jobbar på ett stort medieföretag med mycket resurser och mycket möjlighet för mig att utbilda mig. Det är värre om jag är en frilansjournalist och ska göra. Det. Men vi kunde i alla fall bygga vårt valpejl som alltså var en, en sida där man kunde titta på alla kandidater. Man kunde få reda på. Eh, vi samkörde också information. Livsfarligt. Det, det här är en av de sakerna som är, vi samkörde information från Valmyndigheten med information från Skattemyndigheten med information från Bolverk, Bolagsverket för att teckna en så bra bild av kandidaten som möjligt. Så här ser vi vad Johannes Halevi tjänade förra året. Eh, och vi ser att han inte har något bolagsarrangemang till exempel. Och här ser vi att Jimmy Åkesson, han är min sand, det ser inte ni, det ser jag, det ser ni som tittar på tv, att han är ledamot i Blåsippan AB till exempel. Och detta gjorde vi på alla 54 000 kandidaterna. Eh, men vi kan ju också använda den här informationen både genom att göra den här webbsidan, som är, en till, som är för våra medborgare, att, ut, att eh, göra sig eh, mera kunniga. Men vi kan också naturligtvis använda det i vår journalistik och göra reportage ifrån det. Vi har just nu ett samarbete med Brottsförebyggande rådet som jag också tycker fungerar väldigt bra. Eh, där vi tar deras statistik, som är ganska svår att eh, titta på på deras hemsida, och gör eh, en tjänst av dem som vi kallar för brottspel Där man kan titta på hur har det sett ut med cykelstölderna i kommun, till exempel. och eh, hur har personuppklaringen i Södermanlands län sett ut. Och där kan man säga att Det är ganska intressant. Den, den statistik som handlar om de anmälningarna den har vi fått elektroniskt via USB på, från BRÅ. Den här personuppklarade, den har vi faktiskt skrapat ner från deras hemsida. Därför att då tyckte de att det blev... Då var det, det, var, det var ungefär så att, ja, vill ni ha det också så vet jag inte när vi har, orkar göra det. Och då sa vi, okej, okay, då tar vi det själva istället. Eh, och det händer ju så ibland att myndigheter, och här kommer vi tillbaka till det här, eh, för några för ett par år sedan så hade jag en reporter som kom till mig och sa att jag skulle vilja titta på kommuner och hur pojkar och flickor klarar sig i nian. Och så är vi ju på, jag jobbar ju på tv och, då sa hon det, och så vill jag åka till två kommuner som gärna ska ha helt olika resultat men de ska helst ligga bredvid varandra för vi vill inte ha två olika resor för det blir så dyrt. Utan vi ska ha två kommuner som ligger samtidigt. Skolverket har då valt att publicera den här typen av information. Eller hade då i alla fall, de har bättrat sig, ska jag säga, men då hade de valt att publicera det kommun för kommun. Så jag kan klicka på en kommun och så kan jag titta på den kommunen. Så får jag gå två steg tillbaka så får jag klicka på nästa kommun och så får jag titta på den kommunen. Då ringde jag Skolverket och så sa jag Hej, jag skulle vilja ha databasen som ligger till grund för det här. Ja, vi har valt att publicera informationen på det här sättet, säger Skolverket. Ja, så jag förstår att ni har valt att publicera, men det blir svårt för mig att jobba med det, så jag skulle vilja ha databasen som ligger bakom. Oh, nej, det går inte. Vi har valt att publicera information på det här sättet. Då blev jag arg. Jag gick hem. Jag skrev ett litet skript. Jag hämtade hem datan och sen la vi ut den på Sveriges Televisions hemsida nästa dag istället. Eh, men det är återigen så. Det kan jag göra med de resurser och den kunskaper som jag har från det stora medieföretaget. Eh, mitt sista exempel är ett ganska nyligt exempel. Det handlar om ett jobb som vi gjorde tillsammans med Uppdraggranskning om det statliga lönegarantisystemet. När ett företag går i konkurs och man har anställda så, får man, så kan de anställda få lön i upp till tre månader från den statliga lönegarantin. Vi hade fått indikationer från olika tipsare och så vidare att det förekom missbruk av det där. att det var... Företag som helt plötsligt, när de gick i konkurs, hade 20, 30, 40, 100 anställda. Och alla de anställda fick pengar. Vi ville alltså titta på det där. Och vi ville titta över hela Sverige, på alla företag och på alla personer. Det visade sig att Länsstyrelsen har det här systemet. Och det gick att ta ut. De sa att det, det går att ta ut information ur det här systemet. Länsstyrelsen i Västra Götaland kan hämta ett kan hämta data ur varje länsstyrelsens databas. Jättebra! Men då visade sig att Länsstyrelsen i Västra Götaland de visste inte visste hur man gjorde med de där systemen. De var tvungna att kontakta ett konsultföretag. Konsultföretaget kom tillbaka till Länsstyrelsen och sa att det kostar 47 000 att skriva det här skriptet. Inte att hämta ut data, det skulle Länsstyrelsen göra helt gratis åt oss. Vilket jag tycker var... Det är jobbet, för man måste in i varje 21 databas. De skulle skriva det här skriptet. Det kostar 47 000. Återigen, vi, fast Det där var nästan på gränsen. Jag var de som förespråkade att vi inte skulle betala. Men det stora medieföretaget kan betala. Vi får våra uppgifter. Vi kan göra vårt Uppdrag granskning, där vi kunde visa på ganska så stora... Eh, Uh, fuskningar uh, med de här pengarna. Uh, och I efterhand så ville jag naturligtvis titta på det här skriptet. För jag har ju en misstanke om att det, heter, det står Select stjärna från tabell. Mm. Eller möjligtvis Select stjärna från tabell in join tabell 2. Kanske. Så. Det tycker Länsstyrelsen inte att jag ska få. Men Länsstyrelsen tycker inte att det här är en allmän handling och alltså nekat mig att ta del av det här skriptet. Och jag undrar lite grann varför. Tack så mycket. Man, man blir lite nyfiken på ditt arbetssätt. Vad är det för drömdata du inte har fått ut som du går, är, verkligen vill ha ut? Oh, den heter RAR. Den RAR? Det. det är polisens anmälningsdatabas. Ah, vad ska, ska du för gör göra för anmälja. roligt med den då? Nej, men vad jag skulle kunna göra med den, förutom det, det absolut snaskiga som naturligtvis kan vara roligt, är ju... Tack, förlåt. Om du håller den precis mot jag håller den precis mot taken Hör ni mig? Nej, det gör ni inte. Mm. Jo, vad bra. Jag skulle nog vilja titta på mönster, till exempel. Jag skulle kunna göra ett polispeil eller ett... Jag skulle kunna göra en, en flik till på mitt brottspeil som visar här, i de här områdena har det skett inbrott. Okej, okay, nu. <laughs> nu. Här i de här områdena har det skett villainbrott. Jag skulle kunna göra sådana analyser. Eh, det skulle finnas massvis med saker jag skulle kunna göra. Tack. Jätteintressant, det.